fiender! Nu så har vi nästa nummer och det är Nelly som ska köra en dikt. Det är inte en egen dikt som jag ska köra nu, utan det är en dikt från en kär skånebo. Från Kärru, som heter Emil Jensen. Och i den här dikten så ska jag också göra en motprestation. Där jag ska nämna tre olika produkter och deras one-liner var 25 sekund för att den här dikten ska gå runt rent ekonomiskt. Det är inte så farligt. Det enda jag ska säga är att du blir inte yngre, så smörj in ansiktet med private spa så blir du inte äldre heller. Yngre, menar jag. Är du trött på snöslask? Åt i solen, men stanna på jorden med solariespecialisterna. Och börja din dag med Kolimonium Cornflakes. Den här veckan kan du lägga 11 paket i kundvagnen och bara betala till 12. Och dikten jag ska köra, det är vad jag tror på. Det är så lätt att liksom håna andra om vad de tror på, men det här är vad jag själv tror på. Jag tror på icke-våld. Ett våldsamt icke-våld. Ett våld som inte springer dig ifrån när det blir våldsamt. Utan som stannar kvar och vänder andra kinden till. Och tredje kinden till. Och fjärde, femte kinden till. Till kinden blir så hård. Så hård att slå på, att den som slår på ont i händerna. Jag tror på icke-våld. Nu måste jag flytta här. Du blir inte yngre, så smörj in ansiktet med private spa utklädd så blir du inte äldre heller. Är du trött på snöslask? Åt i solen, men stanna på jorden med solariespecialisterna. Börja din dag med Conny Morning Cornflakes. Den här veckan kan du lägga 12 paket i kundvagnen och bara betala för 11. Jag tror på icke-våld. En offensiv hos den som inte vågar, men som ändå gör det. Ett icke-våld som vet att våld alltid föder våld. Att blod alltid kräver blod. Men som samtidigt vet att det blöder inte när man saboterar spetsen på ett stridsflygplan. Det blöder bara när det används. Jag tror på icke-våld. Du... Är du trött på snöslask? Smörj in cornflakes. Åt i solen i en kundvagn. Åt i solen på ett cornflakes. Är du också trött på cornflakes? Lägg ansiktet i en kundvagn och slå in jag tror på icke-våld. Ett icke-våld som inte främst försvara sig mot våldet, utan tvingar våldet att försvara sig. Jag tror på icke-våld. Jag tror på snöslask. Jag tror på icke-våld. Jag tror på den som vänder andra kinden till och smörjer in den med private spa-huvudkräm till kinden att slå på, så den som slår liksom bara glider förbi. Jag tror på icke-våld. Jag tror på cornflakes. Jag tror inte på cornflakes. Jag tror på våld. Våld mot cornflakes. Fan, vad stora jävla förpackningar som
med socker som gör att våra barn blir tjocka och att gamlingar får åldersdiabetes. Det är en fruktansvärd industri. Jag tror på våld mot cornflakes och jag tror inte minst på våld mot solarindustrin. Fan, det ska bara få vara folk att se ut som negativ i ansiktet. Bara ett förkläde till olika modeller och traffic och någon sånt jävla skit. Jag tror på våld mot det och jag tror på våld mot alla de här krämerna man ska smörja in sig med för att se yngre ut. Det är bra åldras. Jag skulle kunna tänka mig att bli den första som gör en ansiktssänkning. Jag tror på våld mot det och jag tror på våld, ett övervåld mot alla snitsiga one-liners som tar över hela det offentliga rummet och får alla vackra ord om vad folk egentligen tror på att komma fram. Tack!